Hallå eller som man säger i Göteborg, det var Joel här igen från Bape5 med en ny recension. Och ni kan nog gissa vad det är den här gången. Ja, det är en fortsättning på den längre recensionen av Juicelinen från Ideal Monster. Och den här gången är det en ny smak vi ska snacka om och den heter Cherry Candy. Och det är en 80 VG 20 PG juice. Ja, vi tar väl och kör direkt. Ja, precis som namnet Cherry Candy. Det betyder ju körsbärsgodis som alla vet. Och ja, den smakar lite så faktiskt. Även om körsbärssmaken inte är fullt så påtaglig som jag skulle önskat i en juice med det namnet. Utan det är snarare en underton av körsbär. Det är någon slags cooling som tar överhanden istället. Inte för att det skulle vara särskilt negativt i sig så, även om jag personligen hade önskat lite kraftigare körsbärssmak på det hela. Just nu kör jag den här juicen med Aspires Suborn-batteri som ni ser här. Och det är en tank som heter Triton på och jag har även testat den i en annan tank som heter Atlantis också av Aspire. Och smaken är snarlik även om just Triton-tanken får ut lite mer smak. Vad detta beror på vet jag inte eftersom jag kör med samma coil i bägge, men den smakar helt klart bättre i Tritonen. Eller den smakar mer kanske man ska säga, inte bättre. Och ja, precis som de tidigare juicerna från Ideal Monster är detta en juice som har väldigt hög kvalitet och kan jämställas med de här lite dyrare juicerna på marknaden som kostar 200 kronor flaskan. Och jag har inget direkt negativt att säga om den mer än att själv, jag önskar att körsbärssmaken var lite mer framträdande så att säga. Vad blir det då betygsmässigt? Ja, den här gången blir det en 7a. Inte den godaste juicen från Ideal Monster, men den är för den skull inte dålig, utan tvärtom. Jag skulle rekommendera den till folk som gillar körsbär, helt klart. Och även om jag gav de andra smakerna högre betyg så betyder det som sagt inte att den här är dålig, utan en 7a är enligt min betygsskala ett väldigt bra betyg, även om det inte är långt ifrån någon ADV. Och ja, vad ska man säga? Det är två juicer kvar som jag fått skickade till mig av Ideal Monster och recension på dessa kommer lite längre fram, kanske denna veckan eller i början av nästa. Men fram till dess får ni alla i Vape 5 ha riktigt gött så länge. Ha det bra, hej!